Michelle också har blivit lat vad gäller bestick. Hon vill inte diska dem. Men det kan man diska sen. När de är slut i lådan. Ja. Är det därför ni är så glada att jag har så mycket? Mycket vad? Bestick. Ja. Det är ju bra att man har mycket bestick. Vad säger du lilla när du sitter inte på lite pappa? Du ser till på nu. Nej, du får inte lägga ut det där sen. Nej, du har ingen redning va? Har du det? Du har det? Bra.